Kära vänner och välkomna till ett nytt 91-avsnitt. Det är av någon anledning väldigt ofta regn på den här ön. Men det här är faktiskt vår första dag på den här ön som vi faktiskt ska bygga någonting på. Vi ska göra grejer nu, vi ska inte bara liksom låta lådor ligga. Varför kollar du på mig sådär? I alla fall, vi ska inte låta lådor ligga här, vi ska faktiskt bygga någonting. Och det var en person på Reddit som byggde ett litet... en liten obelisk-liknande, staty-liknande grej som kunde vara här i mitten. Så jag tänkte att vi tar och bygger upp den jäveln. Och jag vet att det fortfarande inte är riktigt en ö än. Vi måste faktiskt fixa till där borta. Och ja, railroaden är inte klar. Det finns en del kvar innan vi faktiskt kan göra vår första leverans där. Så jag har tagit gjort en liten leverans på några shulkerboxes. Inte alls i närheten så stor som vi hade kunnat göra när vägen väl är klar. Men vi måste börja med någonting. Vi kan inte låta det vara helt tomt här hela tiden. Så vi börjar med detta. Och så tar vi och fixar vägen och sånt under tiden. Och så kommer det säkert komma ett avsnitt om det någon gång. Och det kommer säkert komma ett avsnitt någon gång när vi fixar till vårt där. Kanske till och med detta avsnittet. Vi ska ta och rensa träd här. Så att vi har någon plats att bygga vårt plaza på. Så vi ska fixa till terrängen här runt. Så att vi kan ha ett plaza här. Sen bygger vi upp statyn. Och sen kollar vi vart vi går därifrån. Kanske bygger ett zoo till den här snubben. Det här är ett sätt att dra det träd på. Jag har aldrig sett någon göra detta ens. Det är typ ett bra sätt att ta ner sådana här träd. Fint. Oj, hej. Du bara la liksom bläcket där åt mig. Han simmade här. Dog på vägen upp. Bara la huvudet och sitt bläck bredvid. Liksom. Det känns som att vi vill dra ner hela centrum till den här nivån. Eller dra upp det till den här nivån. Så det kommer bli lite kallt här i centrum i början. Men det borde vara lugnt för att vi ska... repopulata hela stället med träd senare som är mer bättre placerade än de här. Vi ska nog ha typ en liten promenadyta här precis vid vattnet. Och sen kan vi ha att man går upp ett steg och här uppe är plaset. Så vi får i alla fall någon höjdnivås skillnad på det. För att jag tycker det typ ser konstigt ut när det ligger på precis vid vattnet överallt. Och sen kan vi ha att det här bara fortsätter vidare, ja, hit bort. Liksom. Kolla hur glad den är. Och få sitt nya hem här liksom. Alltså han kommer inte bo just här men... åh, vi kommer kunna göra en sån här promenadstig som går precis längs med här. Och sen kan den gå liksom in i kullen så att det blir liksom berget luta sig över stigen. Och sen kanske vi kan lägga ett vattenfall här som rinner precis över stigen. Fan coolt. Och här har vi en naturlig grotta grejer. Oh my god, jag får redan tankar på hur vi kan fixa till här. Borde döpa dig till någonting. Han borde heta Björn. Så det är en isbjörn som heter Björn. Det är en av mina bättre idéer. Då har vi en fin plan ute här med dubbla nivåer ner till havet eller ner till vattnet. Så att det ser bättre ut. Det där trädet måste vi fan göra någonting åt. Vi kan göra det direkt. Varför inte bara ta bort det direkt för att det är... det ser inte bra ut det här trädet. Det måste vi få bort. Jag hoppar över här. Och plockar bort det här. Jag vet inte fan hur det ens har hamnat så här. Egentligen. Det är bokstavligen bara helt rakt avkapat redan från början. Jag tänker mig att här är där vi tar och bygger den här grejen. Och jag hade velat att det här stället. Det vill säga här den här skulpturen kommer vara. Att den kanske också kan vara en fontän på något sätt. Eller ha något vatten med i sig. Så fontänen ser ut just nu, kan ni se på skärmen. Och det där är det vi ska ta och bygga. Så jag tar ju med mig lite material och jag försöker få med mig allt material jag behöver till den här. Vi har lite andesit, lite polerad basalt. Jag tänkte att det kanske hade kunnat se coolt ut, men jag gillar också att designen faktiskt innehåller våran kära magnetitsten. Det var faktiskt en jävligt nice touch, tyckte jag. Vi ska köra på det här sättet först. Och sen kommer vi ha lite fina såna här. Boom, boom, boom. Runt till alltet. Boom, boom, boom. Sen kommer vi ha magnetitblocket, den här. I mitten. Nice. Och sen har vi... oh, damn. Ja, just det. Här har vi dem. Såna här. Vi har inte hela sådana här block, men tänk på att allting jag tog med här är bara så här, är bara material som folk har slängt i Nerethia. Så att det här är återvunnet material. Så det är det som vi har att jobba på här. En sån här på toppen
och lite mer sån här. Sen är vi klara faktiskt med den här. Det tog inte lång tid att bygga. Så där. Okej. Okay. Det där. Alltså det ser ändå fint ut tycker jag. För liksom en första grej liksom. En första mini-obelisk. Och sen tänkte jag att vi kör en vattenmoat liksom runt här. Så vi gräver in lite grann. Och så kör vi en vattendel runt här. Okej, okay, nu kan jag kanske går väldigt hårt in på nu, men... Kanske, eller? Är det här trä? Nej, det är sten. Jag typ gillar det. Jag gillar det här blocket. Jag vet bara inte riktigt hur jag ska använda det riktigt än, liksom. Jag typ gillar det. Jag har inte fler. Skojar du med? Skojar du mig? Åh nej, vi behöver något annat. Kan polerad djupskiffer rädda denna situationen? Hur ser polerad djupskiffer ut i hörnen? I guess. Vi kan ha det så länge i alla fall. Vi har slut material här. Det är inte som att jag bara kan åka till kärnkraftverket lite snabbt och hämta material. Eller jag kan det, men det går inte så jävla snabbt. Och det är lite sejt. Har vi kompassar? Jo, vi har det. Okej, okay, så vi ska sätta fast den här kompassen. Boom. Let's go. Just det, sist kraschade så jag fick inte achievementet eller? Nu lägger vi den där inne. Hoppas till gud att servern inte kraschar. Jag tror inte det kanske ser så dåligt ut ifall man har liksom typ så här. Lite ljus omkring här. Kanske 4 där. 2 här. 3 där kanske. 4. Alltså jag tycker ändå det är okej alltså. Kanske till och med så. Alltså just djupskiffer är det som typ inte matchar så bra. Men det är segt, för jag har bara en polerad basalt. Kan jag göra inte någonting? Inte, nej. Jag har tänkt mig så här liksom att när jag bygger den här staden, obviously kommer allting förmodligen se ganska shit ut i början. Men jag tänker mig att vi kan fortsätta bygga på det, lära oss under tiden. Och liksom till slut då förhoppningsvis kunna göra saker bra direkt. Så de flesta, alltså sot här borta kommer säkert se shit ut från början. Den här vägen kommer säkert se shit ut från början. Vägen här kommer säkert se shit ut från början. Men just att vi har en startpunkt nu känns liksom, känns jävligt bra på något sätt. Och sen vill jag ju ha en väg här uppe såklart. Så jag vill nog ha att det går att gå runt hela den här. Så jag tycker att vi tar och gör en stig här runt. Jag vet att i framtiden kanske det här inte kommer vara en stig. Men just nu, det här är en liten by, inte liksom... Eller just nu är det inte ens en by, just nu är det bokstavligen bara den här statyn. Och den enda som så här worshipar den här statyn är ju den här isbjörnen här. Så vi har inte mycket invånare just nu, bara en isbjörn som gillar den här. Kolla vad det är, det börjar ta form ändå. Och så tänker jag att vi har våran väg här någonstans. Så just nu är det jäkligt dåligt passande att alla de här kistorna ligger exakt i mitten här. Så vi får ta och flytta dem till en safe location precis bredvid. Här typ. Och sen har vi en väg här. Som går ner till den här vägen. Och då vill vi ta bort lite grann här tror jag. Och sen gör så där. Bygga in den här vägen. Och lägga lite klossar så här. Typ så. Vet inte om det är bästa sättet att göra på, men det känns ändå helt okej. Okay. Det känns lite konstigt att det är att man ser det där under, så jag vill typ ha så. Men då är det, känns det ju också att det här syns också där under, så då vill jag typ ha så här istället. Jag vet inte riktigt. Ovanifrån kan jag säga att det ser bättre ut än vad det gör här nerifrån. Om jag flyger upp hit och kollar så ser det ganska bra ut ändå. Vi behöver definitivt mer gräs och sånt. Vi behöver lite grejer runt. Och sen kommer det gå ut en väg här dit bort till animal stället. Och så kommer det gå en väg hit till bostadsområdet där. Och en väg rakt fram mot till den här fina, ja, vad vi nu ska kalla det där, iskycklingen typ eller någonting. Det finns en sak som stör mig till världens ände. Och det är att det här faktiskt inte är en ö just nu.
Så jag känner att vi borde dra oss åt det hållet och vi borde ta och terraforma bort hela den där skiten. Så att vi faktiskt är en ö. Så nu tar vi den här vägen. Och jag tänker mig att den här vägen kommer leda hela vägen dit bort sen. Så jag tänker mig att den kommer gå här. Och så kommer den gå igenom hela skiten här. Kanske någon brygga. Här borta kommer vi ha vattenlandet. Oh, kommer vara nice. Så då kommer den här vägen fortsätta. Vidare, vidare, vidare. Här kanske längs med hörnen av kanten, eller av bergen igen. Fan coolt, vattenfall, allting sån där, hela bunten. Och här borta så vill vi ha en bro förmodligen över här. Kanske att vägen också fortsätter till bostadsområdet, men att det också finns en bro över hit. Och här borta så vet jag inte om det kommer gå vid kanten eller det kanske blir en grotta så att vi får se. Men här har vi problemet. Här har vi det största problemet med den här ön just nu. För att det är bokstavligen inte en ö. Den sitter ihop med den här grejen. Och ja, den här icke-ön är tekniskt sett en ö. För att resten av detta är faktiskt också en ö. Så det är bara en extra stor ö egentligen. Men jag tycker inte vi snackar om det. Jag tycker vi tar och gräver bort den här biten. Så att vi inte behöver bry oss om den delen istället. Så vi kan göra så här. Bam! Nu är det en ö. en riktigt jävla illa ö. Eftersom, fan, det är till och med saker som flyger. Men rent teoretiskt sett, det är vatten igenom hela vägen här nu. Hit och sen ner här. Så det rent teoretiskt sett är en ö nu. Men vi kommer ju obviously ta och fixa till detta. Så. Är det måste spinna här någonstans? Där har vi spinna någonstans. Någonstans nu är en grotta. Det kanske är en spindelspanare. Det låter verkligen som en spindelspanare. Och spindlar, vad är det någonstans? Jag hör båda sidor nu. Är det ner? Där är jag. Det där ser väldigt mycket ut som spindelspanor. Sätt upp en lampa här. Eller? Är det ingen spindelspanor? Hur kan de ens ta mig? Hur, vad är det som slår mig neråt? Är detta väl ställe? Det är en spindelspaner. Let's go, det är skitbra. Jag kan inte nå den nu. Fan, hur hade vi kunnat göra detta? Vi kan göra så i alla fall. Och sen tar vi och gräver oss runt till allt det. Jag älskar att gräva mig runt en spindelspaner. Oh my god, det är så mycket spindlar. Vi kan inte nå där. Nu när de har sänkt spawning light level så borde den där facklan jag laddar upp räcka innan. Okej, vi öppnar upp den. Ja just det, de kan ju inte ens ta sig in även om jag öppnar upp. Så, nu är det ganska säkert va? Borde kanske käka lite först. Dock. Och sen gå in och kriga. Hej. Ja, alla bara i hörnen liksom, jag kan inte... Alltså det här är egentligen, om man tänker efter liksom ett extra steg. Så känns det som att ändå Mojang borde ha fixat så att det inte ser ut så här. Med spindlar. Alltså ja, jag förstår att han kan klättra på väggar. Men då borde de klättra på väggar. Det här är ju bokstavligen liksom att de glider på mag eller glider på ryggen på taket. Liksom. Det här ser inte ut som att de klättrar på en vägg. Liksom. Det är så mycket spindlar. Alltså. Och alla vill åt mig, men alla sitter fast i taket. Det är helt sjukt. Att det kan spana så mycket ens. Men det här är asbra att vi har en spindelspanare precis här. Sådär. En musikdisk. Lena Rain, Other Side. Den musikdisken är ju fan en av de bästa väl. Let's go. Skitbra att hitta detta. Då kan vi göra någonting med den här i framtiden. Det enda som är lite synd är att den ligger på exakt fel sida så att det inte är våran egentligen. Men det gör ingenting. Vi kan bygga en stor damm eller någonting och så kan den vara en del av det helt enkelt. Nu är vi officiellt
bortkopplare från den här andra delen. Vilket betyder att vi officiellt är en egen ö. Och jag vet vad ni tänker, det där flygande grässtrået där. Kanske du borde ta bort, Marcus, men nej. Jag har blivit för attached till det just nu. Så jag tänker ta bort det. Det får flyga här. Det flyger precis i mitten av den här. Så den liksom markerar förändringen. Liksom. Så om vi flyger upp här och kollar ner så ser det ut på det här sättet just nu. Vilket är ändå helt okej. Det ser lite hemmagjort ut. Och så får det se ut. Så tack så mycket till alla som kollat. Ha det så bra och hej då.